Om vi lite snabbt då bara pratar om försäsongen. Ja. Jag är ju en av dem som så här, jag tror ju att det spelar väldigt lite roll vad som händer på försäsongen i resultatväg. Jag tror att det är bra att se tendenser till vad vill man i spelet. Typ alltså, om jag skulle vara AIK så hade jag hellre tittat på, har Brännan börjat få in sin idé mer än så här, vann vi mot Helsingborg eller gjorde vi inte det? Ja. Jag tror inte att det spelar så stor roll. Om vi tittar de första tecknen då, där kan vi prata och prata lite där. Så att vi börjar med Bayern. Ja. Är det Stockholmslag som går längst, tänkte jag säga, men det gör ju Djurgården också. De åker ju också ut i semifinal mot men går till semifinal, vinner ett Stockholmsderby. Väl andra gången nu som de slår ut AIK i cupen. Ja, femte va? Ja, vi har inte vunnit ett cupderby på sen Bayern kom tillbaka till Allsvenskan. Är det sant? Ja, vi har åkt mot dem tre gånger. Ja. Och sen har det varit tidigare också. Ja, okej, men tredje gången i så här, senaste åtta åren. Mm. Och jag men överlag ganska många överkörningar och mycket mål. Frejdi offensiv fotboll. Mm. Lite det man tänker. Bayern har varit Bayern. Om vi tittar på matcherna, om vi tittar på spelet, hur tycker ni det har sett ut? Alltså så här, det man kan säga om Hammarby, det de är bäst i Sverige på är ju att mosa alltså skitlagen. Ja, alltså, eller bara göra mycket mål. Alltså så. Mm. Det spelar ingen roll. AIK hade nog inte vunnit med 8-0 alltså över vilket lag som helst i princip. Så, va? Där är ju Bayern liksom bäst. Så testet kom ju mot AIK. Vad händer när de ställs mot ett riktigt skickligt motstånd och liksom en fotbollsjärn av rang i Brännan? Och där lyckas man ju liksom komma in och göra en jättefin fotbollsmatch. Så och där efter den matchen så kände jag så här, wow, liksom Hammarby, det här är verkligen någonting. Men sen den enda smolket i den bägaren är ju att man åker till Strandvallen och får liksom få 1-0 i prutten mot Mjällby. Alltså så. Och skapar ingen. Alltså det var en dålig match. Ja, Bayern såg helt... Ja, alltså det var, sen, så. Ja, det är ju alltid den här reservationen för de här lagen som spelar på plast. Mm. Ja, och inte bara, alltså, nu lät det som att det var en digg mot Bayern. Bara Bayern. Utan, men det är generellt sett, det är ganska många fotbollsspelare nu, även av de här yngre, som för dem... är mest hemma på konstgräs och inte tycker och tycker att bollen studsar konstigt och så vidare på gräs. Men det såg riktigt dåligt. Jag satt och tittade på sista 30 minuterna där Bayern ska forcera för att få in målet. Och jag vet inte om de kanske skapar en riktig målchans. Sen, alltså, helt ärligt så tror jag också så här, när vi kommer summera Allsvenskan 2023, så tror jag inte att Hammarby är det enda laget som kommer ha haft ett jävligt svårt mot Mjällby på Strandvallen. Nej, jag hade förlorat. Jag kan sätta mycket på att vi hade torsken mot... men alltså det är... Mjällby är nog jobbigare än vad man tror. Så att man ska nog inte bara säga att Bayern förlorar den matchen. Det är faktiskt ett Mjällby som vinner matchen. Ja, 100%. Alltså, om man ska vara fair så. Men någonstans så... Ja, jag det vet var ju inte. Bara Mjällby den matchen. Nej, jag vet inte. Så här, och sen ska jag vara ärlig. Men jag har sett mer... resultaten och highlights än vad jag har suttit och liksom kolla Bayerns matcher, ska jag vara väldigt ärlig med och säga så. Och jag menar, ja, man har gjort mycket mål, man har också släppt in en hel del liksom märkligt. Man släppte in 3 mot Sandviken liksom i första fighten till exempel. Så att jag tycker väl där man kan verkligen ta alltså utläsa någonting är väl de 2 senaste cupmatcherna skulle jag säga. Och där har man en väldigt bra fotbollsmatch mot AIK och en mycket sämre mot Mjällby. Så det är väl ett litet frågetecken. Alltså så. Sen tror jag att oavsett alltså vad Bayern lyckas göra så kommer man komma topp 5. Det är jag helt övertygad om. Och jag tror att det blir viktigt med en bra start. För Bayern en bra start så har de tillräckligt ungt lag för att det bara ska kunna... Jo, och det är väl också frågetecken. Springer iväg och allting blir lite som Arsenal är i Premier League nu. Mm. Man vet inte så här, är de här spelarna så bra? Men det är så många som har en höjd. Om Tekke fortsätter så som han har gjort. Om Majed visar sig vara, då är han kanske allsvenskans, en av allsvenskans bästa yttrar och så vidare och så vidare. Om de har den höjden. Så jag tror att får man träff på det, jag tror att risken med att gå in med ett sånt lag, det är att de
om man får en eller två initiala torsk så kan det vara så. Det finns inte tillräckligt med erfarenhet för att ta en ur det. Men får man träff så kan det bli riktigt, riktigt bra. Mm. Det är väl någonstans där jag tror Bayern landar. Så jag tror att det finns en risk att hamna utanför topp 5. Ja, jag har tippat om sexa faktiskt. Ja, jag tror att det finns en risk. Sexa. Mm. Att de hamnar utanför topp 5. Men får de en bra start så skulle det inte förvåna mig om de är etta, tvåa när säsongen slutar. Ja. Det här bytet hatar ju inte Djurgårdena. Hjalmar Ekdal ut, Isak Hien in. Ja. Jag gillar Hien alltså. Ja, Hien är bra. Hien är riktigt bra. Ja. Han passar också i landslaget. Ekdal är bättre än jag trodde. Jag trodde aldrig han skulle få plats i Bayern. Nej. Tänkte han. Overkligt. Det är faktiskt när ju Burnley la ut idag en tweet som var ramsa, va? Ja, de har gett han en egen ramsa. De skrev bara så här: vissa ramser skriver sig själva. Otroligt. Klipp in den bara. Ja, det låter i den låten som att de sjunger Hjalmar Ekdal när man väl läser det. Overkligt bra. Ja, fint. Vad är vi nöjda där med Bayern? Ja, men det är väl Bayern. Så att, prickar de rätt kan det flyga. Ja. Men, ja. Men det kan också bli riktigt dåligt. Det kan bli riktigt dåligt. Jag säger, prickar de rätt så kan de... Då kan det gå liksom hela vägen. Alltså, det är fortfarande Hammarby, så de vinner inte guld. Så. Men de kan sluta tvåa. Men jag tror att går det dåligt så kommer de fortfarande vara i topp 5. Jag tror att Bayern har den klassen i sig i år, faktiskt. Jag tror, det finns en så tydlig topp 6 här i den här allsvenskan. Det finns ingen som kommer att kunna slå sig in där. Det tror jag inte. Då räknar du in Elfsborg den sexan, eller? Ja, men jag tror att alltså, Häcken, Malmö, AIK, Djurgården, Hammarby kommer komma topp 5. Det är alltså det är mycket märkligt om inte det är topp 5. Sen hur de hamnar i den topp 5. Jag tror att Elfsborg är lite underdogs i år. Att de kan smyga bakom och ta någon fjärde plats, femte plats. Ja, kanske. Ja, men tydlig topp sexa. Men jag tror inte Bayern hamnar femma, sexa. Eller sexa, det tror jag inte. Nej. Jag hoppas såklart. Vad som åker ur. På tal om Häcken, ser ju ut... Alltså. Vilket lag det där är. Alltså. Herregud. Alltså, det är obehagligt faktiskt. Det är ju inte omöjligt att det är en dubbel. Alltså. Nej, det är Europa som kan sabba lite. Men får de ihop båda delarna då... Alltså, det är en så stark första elva. Så startelvan är ju brutal. Mm. Ja, mittfältet är bland det bästa, om inte det bästa i allsvenskans historia. Ja, alltså bara det mittfältet. Ja, 100%. Nej, det är... En av dem kör ju här till exempel. Ja. Ja. Så det bara poppar upp nio också. Alltså, alltså förra året man tog för att man har ju koll på alla spelare i Malmö, i Stockholmsklubbarna. Det tog så halva jävla säsongen innan man försökte lära sig Häckenspelare. För de lade man inte på minnen i början av säsongen. Man tänkte, det här är pissgänget Häcken. Liksom. Ja, och de vinner ingenting, tänkte man. Nej, exakt. Och sen började man liksom lära sig, vad är det här för jävla supergubbar de har? Ja. Nog om Häcken. Ja, faktiskt. Jag tror en sista grej är så här. Om man vinner, när man lär sig att vinna också, då är det farligt. Alltså kolla på Alexander Isak, vad fin han är. Oj. Bra. På tal om någonting fint. Vi hoppar till... Stockholms stolthet är det väl de kallas. Djurgårdens IF. Jag sa jag representerar Hammarby och ja, men det måste jag göra idag, så att jag får göra det med hjärta här. Ja, men det är bra. En försäsong som är väl lite så här, ganska mycket det man har fått lära sig med Kim och Tolle om man tittar till prestationen i kuppen. Mm. Det är väl egentligen bara Häckenmatchen som är riktigt. Så, ja, där är bara Häcken som är helt överlägsen. Ja, alltså, alla lag hade haft svårt där. Det går liksom inte. Ja, och sen är det fjärde matchen på 10. Och faktiskt att man alltså styrkebeskedet att mellan, alltså om vi ska vara helt ärliga, kanske de största matcherna eventuellt i Djurgårdens historia är mot Poznan. Åttondel ja, mot Lech Poznan. Det är typ den största matchen i deras historia. Och att man mellan, man har torsdag och torsdag, att man på söndagen kan smyga in mot ett Malmö som deras enda språngbräda till Europa är kuppen. Och att man kan smiska på Malmö är så jävla starkt. Alltså det är så jävla starkt att göra det. 100%. Men... som du säger, jag vet inte vad man ska göra mot det där fucking Häcken. Om de är sådär hela säsongen, då vinner de guld i år igen. Borta där. Jag tror ingen kommer vinna där faktiskt. Nej. Det är väl borta som Häcken kan tappa lite, men...
gör de inte det heller, då som sagt, då är det en double. Ja, då blir det en tråkig allsvenska alltså. Det kan bli så, om Häcken är så här fucking bra och om de får till spelet på bortaplan på gräs också, då blir det ingen rolig allsvenska. Ja. De var ju bäst på gräs förra säsongen. Ja. De kör liksom på plast hemma, så det är... Nej, det är ett väldigt, väldigt bra... Men det är också så, alltså, när du har, men när du har den där, det mittfältet som kan hålla i bollen så där, det är... Att de har fått behålla alla dem. Men vi är på Djurgården, har haft sitt Europa-äventyr. Mm. Som vi till, sa, tror jag. Vadå? Lär bli till här i helt härligt. Så det är stabilt, de har värvat bra. Det är väl mittbackarna har vi pratat om. Att vi är lite oroliga för eller den backlinjen. Ja. Men det finns väl ingen fråga, inte efter försäsongen, om att Djurgården kommer vara med. Och så här. Det är en dålig säsong. Det är en flopp om de inte hamnar topp tre. Jag skulle säga så här. Som jag sa, om Hammarby är min känsla, att får man träff, då hamnar man typ tvåa. Får man inte träff så är man i alla fall i topp fem. Mm. Jag skulle säga att får Djurgården inte 100% träff så är de trea. Mm. Får de träff då kan de tampas mot Häcken. Alltså typ så. Ja, jag tror också. Inte att de, om de är dåliga, att de kommer trea, det tror jag. Jag tror Djurgården har en så pass... Det är väl de och Häcken som har högst lägsta nivå. Mm. Alltså är dåligt Djurgården vinner fortfarande med 1-0. Liksom. Alltså de vinner fotbollsmatcher. De är bra på att hitta sätt. Ja, absolut. Men jag tror att vi kommer att ha Häcken, Malmö, AIK och Elfsborg som är... Vart har du placerat Djurgården i ditt tips? Femma. Nej, lägg av! Jo, man måste sticka ut lite. Ja, kör. Elfsborg 4. Alltså, I wish. Hjärta? Det är sticka ut såklart. Jag tror det. Vadå? Jag tror ju på det. Ja, men tror du på det eller är det hjärtat som är så här, jag kan inte tippa Djurgården och... Ska jag säga min topp 5? Har den kommit ut på din kanal först? Innan ni lyssnar på det här, nu får ni höra det här, men har ni inte varit och lyssnat på det på Gracies kanal, in och titta på hans kanal. Okej, för jag börjar uppifrån. Ja. Jag satt Malmö som vinnare, inget Europa, kommer bara köra stenhårt, mycket bredd. AIK 2, samma där, inget Europa. Och lite där, jag hoppas att de får träff. Får de träff, då är det lätt. Det är hjärtat, absolut. Häcken 3. För de är Häcken, ser jävligt bra ut. Elfsborg 4, för jag tror de kommer... Samma där, inget Europa, kommer kunna göra sin grej, ha en bra första elva. Djurgården 4 eller 5, för att backlinjen ser svag ut. Europa, ska de börja rotera där också, då tror jag de kan. Och sen har de också en tendens i sommar att kunna sälja någon som med Vittri och Kien, som de har gjort tidigare. Och Bayern 6, för att jag tror att de övriga 5 kommer ha en bättre säsong bara. Det är inte helt omöjligt. Och jag ser det här scenariot med en liten... Tar sig Djurgården och Hammarby in i ett Conference League, så kan jag skriva under på det. Mycket hänger där. Alltså så. Åker Bayern är liksom andra kvalrundan i Conference. Aldrig livet att de hamnar utanför topp 5. Det tror jag inte. Samma med Djurgården. Men går Djurgården in ytterligare en höst in i Conference League-gruppspel, jag tycker det verkligen inte... Alltså så här, varken Djurgården eller Hammarby ska gå in med svansen mellan benen i ett... Alltså Djurgården har visat att det går att göra. Så att kan de göra det, så... Djurgården tror jag lyckas med Conference League igen. Jag har också den känslan. För att nu har de rutinen också. De vet precis vad som krävs. Du har lärt dig. Jag lovar, Bayern hittar ju alltid ett jävla sätt att vara Hammarby på. Alltså så. De var ju nära för några säsonger sedan. Men vi säger det, i år är det dags. Europa-äventyret för Bayern. Jag tror också Bayern kan ta det faktiskt. Ja. Och gör det då... Det enda vi vet om våra tippningar är att vi kommer ha fel. Ja, alltså det gäller ju att slippa en sak. Och det gäller att slippa de här nitlotterna där man får. Alltså får man typ Basel eller om det är Fiorentina eller något sånt där. Men får man lite andra gäng, får man något turkiskt gäng, även om de är bättre. Men säsongen har inte startat, då finns det en chans. Jag tror inte att det finns en chans att Djurgården slutar utanför topp 3. Kan du säga din topp 6 då? Min topp 6, jag har ju inte helt tänkt på det, men jag tror att Malmö vinner. Jag tror Häcken är tvåa. Och Malmö-Häcken är hugget som stuck. Helt ärligt, om jag skulle bedöma det idag så hade jag till och med bytt plats. Men jag har i mitt huvud tänkt, Malmö måste ju vinna någon gång. Jag tycker det är oseriöst att inte tippa Malmö först. För jag att räknar de har också med att Häcken borde gå in i ett gruppspel med tanke på att de... Så Malmö-Häcken, Djurgården, AIK, Bayern. Okej. Och sen Elfsborg kanske. Ja, det är där alla sätter Elfsborg. Ja. Sexa. Ja, alltså mitt är ju inte jätteroligt. Det är inte jätteutstickande. Nej, det är rätt tråkigt faktiskt. Men med träff så tror jag att det skulle...
Jag tror att det finns tre lag i år som har chans att vinna. Det är Djurgården, det är Häcken, det är Malmö. Jag tror inte att det då finns då räknar de med träff. Ja, exakt. Om de får träff. Då har AIK jättestor chans att vinna. Jag tror inte AIK... Jag tror att AIKs träff... Får AIK träff på Guidetti och Fischer, då vinner de själva. Ställ ut bara de två. Typ. Och Milo skadefri. Ja. Aliti håller den nivån. Ja. Ja, jag tror inte Nordfält så. Bästa mål. Men får de träff? Kommer Guidetti spela Guidetti 15 matcher? Lätt. Ja, 100%. Minst 20. Minst 20. Ja, 100%. Jag tror inte han spelar 15 alltså. Det är så. Alltså jag tror, om Guidetti spelar 20, då gör han... Okej, om Guidetti spelar 25, då gör han 15. Mm. Alltså jag tror helt ärligt så här, och så som jag filosoferat runt AIK, när jag kollar på AIKs bästa elva, alltså så, helt ärligt, den bästa elvan som vi kan ställa ut på banan, och så kollar jag vem, och så tar jag någon annan från Allsvenskan, vem hade jag bytt med? Vilken vänsterback i Allsvenskan hade jag tagit framför åt igen? Och ingen. Kanske vem? Jas, men nu har han lämnat. Ja, det finns inte. Det finns ingen. Vem hade jag bytt ut Milo mot i Allsvenskan? Absolut ingen. Gett mig Haliti? Absolut ingen. Nej, kanske, sluta. Alltså, nej, alltså så. Haliti går ju att byta ut. Nej. Pappa går att byta ut däremot. Ja, pappa. Haliti och pappa går att byta ut. Modesto höger, alltså om man kollar på hans försäsong. Han kan ju bli AIKs bästa nyförvärv. Om vi får träff. Om vi får träff. Han har ju varit en av AIKs bästa spelare på försäsongen. Så är det. Men där i derbyt, om ni pratar om Durmaz, jag tycker att den bästa spelaren för AIK var Modesto. Ja, jättebra. Kolla, nu blir vi AIK-tunga igen. Men alltså, så vårt centrala mittfält. Durmaz, det är inte jättemånga jag skulle byta ut han med. Alltså mot. Så. Bilal Hussein, Fischer, JG. Alltså, det är väldigt få spelare, om jag fick välja fritt spela fotboll manager i verkligheten, så väldigt få spelare hade bytt ut i AIK. Och sen är det så, vi har en ny tränare, vilket det kan betyda massa saker. Om Brännan får in sin spelidé kombinerat med, återigen, att vi får träff på de rätt gubbar, då kan det här bära hur långt som helst. Alltså då kan vi vara Häckenbra i sommaren. Mm. Men har han inte fått in sin spelidé, då kan vi också vara Elfsborg bra och hamna sexa. Alltså, det är så mycket män i AIK. Men det är också någonting, om det är något jag har lärt mig Allsvenskan och AIK, ju mer kaos det är, ju mer rörigt det är, ju mer så här, vem är sportchef, vem är det här, har vi ens allt på plats? Det är de säsongerna som AIK brukar bli bra, så det är väl den lilla brasklappen. Men är det så här att kolla på landslaget förresten? Piss, skit och elände en timme mot ett gäng bönder från Azerbaijan. Ja. Det är så att kolla alltså landslaget. Det här är faktiskt nu. Janne Anderssons landslag. Det här är det deppigaste. Vad heter han? Jesper Karlsson. Som gör ursäkta uttrycket i Holland. Han får inte leva en minut. Men det är Janne. Är han är fett restriktiv med sånt. Han har ju sina spelare som ska spela. Men Djurgården då? Jag säger i alla fall topp tre. No. Du säger femma. Jalle. Vad är vi, förlåt? Djurgården placering. Jag sätter Djurgården som trea. Yeah. Yes, snyggt. Jag vill ha din topp fem också. Vi hoppar till Gnaget och där... Vill ni ha min topp femma eller? Ska jag berätta facit? Ja, kör. Ska jag berätta facit? Det här vet vi att det inte kommer hända, men vi kör. Malmö kommer vinna. Ja. AIK kommer komma tvåa. Djurgården kommer komma trea. Häcken kommer komma fyra. Och enda anledningen till att de kommer komma fyra är att de kommer gå in i ett Europa League gruppspel. Bayern kommer, det här kommer bli det bästa Europa-året för svensk fotboll någonsin, för att vi kommer ha tre lag som går ut i slutspel. Djurgården, Hammarby och Häcken. Och femma Hammarby, sexa Elfsborg. Det är inte så att jag tänkte igenom den här. Jag kom på den exakt nu. Ja, jag hade nog inte satt Elfsborg sexa om det inte vore för att Mio sa att de var fyra. Jag litar på Mios kunskap. Så vad har vi annars som kan sitta där? Alltså? Jag vet inte. Norrköping, Kalmar gick väl helt okej förra året. Norrköping. Ja. Och så nu med Ceesay in. De har Nyman. Kanske Allsvenskans bästa spelare. Ja, det är Allsvenskans bästa. Sigurdsson. Så att, alltså, det är inte alltså, du vet, den heliga trean, Allsvenskans tre bästa spelare, Sigurdsson, AC, Fischer. Jag gillar att du lägger in Fischer. Jag instämmer Fischer, faktiskt på den. Fischer har inte gjort något än. Men det är de tre spelarna med mest höjd. Bubblare, alltså
Guidetti kan göra mest mål. Jag ser inte han som bäst spelare. Alltså om du ser för spelet, han kan göra mest mål. Helt ärligt, jag tycker nu att lägga in bröderna Gustafsson är inte även Rygaard. Alltså de går in i kanske, det kanske är fyran och femman. Ja. Men höjden hos... Du får inte glömma Besara heller. Besara. Vi tar ut Fischer för att han inte riktigt visat. Vi måste ändå vara lite... Besara är 100%. Ja, Besara. Fan, det är dåligt att glömma honom. Ja, alltså. Besara är klass. Alltså, tittar du på alltså, i honom han kommer bära bara igen. Ja, grym alltså. Mm. Bra. Vad hade vi om AIK? Vi ska prata lite om AIK. Det gjorde vi inte, var konstigt. Det känns som att vi har pratat om AIK hela tiden. Men lite snabbt då, vad är AIKs försäsong? Vad är er känsla? Jag tänker att jag lämnar ordet till er för att ni har ju tittat. Nej, men så här, för första gången på försäsong så ser det inte krampaktigt ut. Det var länge sedan jag, alltså alla de här jävla dessa Sollentuna hemma, 1-0 krampaktigt, stå defensivt. Man har sett, jag tycker att jag har sett saker som så här vill Brännan spela fotboll. Man har ju tydligt bytt en uppställning. Vi har tre gubbar på centralt mittfält. Man har också testat liksom, testat sig fram, men har landat i en 3-5-2. Jag tycker våran trupp är perfekt byggd för det. Ja, men det ser positivt ut. Man ser spelmönster och det syns att vi vill pressa högre. Vi har en liksom en offensiv spelidé som jag tycker att liksom har saknats. Så att det är jävligt spännande att titta på AIK även på försäsongen, tycker jag. Ja. För första gången på väldigt länge så känns det som att offensiven är hetare än defensiven. Mm. Jag tycker defensiven ser lite fortfarande. Alltså. Ja, men det är alltså, ju för det är om Milo är på banan eller inte. Det är då det är ett problem. Ja, men han verkar ju vara redo nu och gasa liksom. Så att, ja, nej men jag tycker att det ser bra ut och är nöjd med truppen och alla de spelarna som har liksom varvats in. Vi har släppt in en Tihi som är våran fjärde mittback. Han har satt en fot fel typ på hela varenda minut han har fått. Acke har blandat och gett lite men också sett jävligt fin ut när han har kommit in. Mm. Så att, det känns bara... Alltså det känns bra. Läskigt bra faktiskt. Ja. Det ska inte kännas så här bra. Nej. Alltså de säsongerna när det känns bra, första säsongen slutar AIK 11 generellt. Så att så. Fast det är det, alltså garanten som jag känner i hela det här, liksom i allt det som händer, är Brännström och med sin favoritgubbe i backlinjen. Ja. Den astränarna vill ha, så känns det som en garant. Alltså för att det inte backar åt helvete. Brännström är ett av de bästa. Det är ett så icke-AIK-beslut om man jämför med de senaste säsongerna. Det är en tränare som inte är så mycket AIK som alla andra tränare har varit. Alltså det är någon som ändå kommer ut. En tränare som så här har värvats på merit snarare än hjärta. Och det är en tränare som känns men lite som när Djurgården tog in Kim och Tolle. Så det är en tränare som jag kan se... Att Brännström, om han inte får något jättestort uppdrag utomlands, så kan jag se att Brännström är kvar i AIK i 3-4-5 år. Det har ju aldrig hänt i AIK. Nej, jag vet. Men jag kan Alm se senast det. Senast var som var typ 5 år. Ja, men låt han förlora 4 matcher så avgår Brännan. Alltså, det är ju så. Hur mycket vi än sitter där och pratar om att Brännan är bäst. Ligger vi 8 efter 5 omgångar så kommer det ju vara liksom avgå krav redan då. Det är minuset med våran klubb, men också det fantastiska Sverige. Snyggt. Bra. Med det då så summerar vi väl första avsnittet. Glöm inte prenumerera, likea, gilla, dela till alla där hemma att vi är tillbaka. Från och med nästa vecka så kommer vi faktiskt börja prata om resultat och vad som har hänt. Fy fan vad sjukt, det känns jävla taggade. Ska du ner till Halmstad? Tyvärr inte. Ja, ah, vad risigt. Du då? Ja, det är fan dåligt. Finns det ris i Kina? Finns det? Ja, jag ska ner. Ruggigt taggad på borta premiär. Minibuss ner, så att det ska bli jävligt kul faktiskt. Och jag sitter lite med telefonen här. Jag har fixat en biljett till min farsa här under. Det är därför jag sitter och pillar på telefonen här under inspelningen, om det är någon som har undrat. Mm. Så att ruggigt taggad på hemma premiär sen också mot Peking. Så att vi har... ja, fan, äntligen. Nu börjar livet. Det var där vi började avsnittet. Ja, men avslutas också. Ja, det är väl knyta ihop någon slags säck. Nu börjar fan livet. Jag stämmer där, det känns fantastiskt. Alltså. Ja. Nu lever man igen. Ja. Hur känns det för dig då? Jag är faktiskt väldigt, väldigt taggad på den här allsvenska starten.
Jag tycker det som är, det är någonting med att det startar igång, även om det är lite pissig fotboll. Det är trevligt med de här matcherna på lite udda tider. Att få igång Twitterflödet igen, att folk vevar mot varandra, att få igång supporterkanalerna, att börja interagera med alla. Så att det ska bli superkul faktiskt. Förhoppningsvis kan vi hålla hela säsongen också. Ja, faktiskt. Vi har haft en tendens att börja mitten i början. Ja, vi har haft lite upp och ner. Men i år så kör vi hela vägen. Och det som jag tycker, helt ärligt, någonting som jag tycker är väldigt, väldigt, väldigt underskattat, det är när man kommer in på de riktiga sommarmånaderna, typ juli när Allsvenskan startar igång igen. Att gå på en fotbollsmatch då, även om det är så här AIK, BK Badboll, det är trevligt. Ja. Det är supertrevligt. Mm. Så att ge oss bra fotboll, ge oss lite stök, ge oss massa... För den här kanalen skulle tre bra Stockholmslag. Mm. Ja, exakt. Vill du veta något deppigt? Ska jag berätta något deppigt? Jag missar Djurgården borta i år. Det är första gången sen... Vad gör du då? Tele 2 byggdes som jag missar Djurgården borta. Jag är utomlands. Jag kollade på spelschemat för att vi skulle boka så att jag inte missade någon match. Alltså så. Och sen fick vi skitbra pris på en resa. Om vi flyttade två datum så bokade vi. Och sen när vi hade bokat insåg jag att jag missar Djurgården borta. Den är sådär alltså. Ja. Men ska jag få kolla den i badbyxor och paraplydrink utomlands? Det är inte kattskit heller, men jag hade heller varit på plats. Ja. Det är deppigt. Och du brukar väl säga att det ändå, du vet ju utfallet. Ja, det är ingen spännande match. Så här. så att, nej, men jag säger så här, vi kan väl ta med oss någonting om vi får titta lite i framtiden och säga något som vi, så här, man sticker ut hakan lite, något som inte brukar hända som händer. Jag säger att Djurgården vinner derby år mot AIK. Jag säger att John Guidetti vinner skytteligan. Första AIK när vinner skytteligan sen typ 50-talet. Ja, det var ju den jag tänkte ta. Jag måste ta Bayern då. Vad gör Bayern för något? Bayern vinner guld! Jag tror... jag kan ta Guidetti du. Jag ska berätta... Guidetti på 19 mål. Jag säger så här då. Vad ska vi sticka ut? Jag tror inte Bayern förlorar ett endaste derby år. Så två kryss mot AIK. Rimligt. Ja. Jag tror att det hade inte varit helt omöjligt faktiskt med fyra kryss kanske för Bayern i derbyna. Så. Men jag tror inte att Hammarby förlorar ett nästa derby år. Ja, jag kan faktiskt köpa det, men alltså Djurgården. Man tror ju alltid att Djurgården ska kunna ta. Nej, men jag säger Djurgården vinner ett derby år. Men Djurgården vinner ett derby år mot AIK. Alltså det som kan hända då när jag är utomlands. Så vi kan redan nu börja diskutera det här. Så här, 2013 upprättades, det var då man började spela fotboll på Tele 2 Arena. Om inte Djurgården vinner mot AIK den 27 maj, då har det alltså gått ett decennium utan att man har vunnit mot sin största rival på sin hemarena. Det måste typ vara världsunikt. Alltså i början när det här hände, då var ju Djurgården skräp. Alltså så. Men nu är ju inte Djurgården skräp längre. Nej, nu är det ju bara att det ligger för mycket ett här. Ett decennium. Alltså, ta in decennium som uttryck för fan. Ja, om vi börjar redan nu. Tack så mycket för att ni tittar. Glöm inte prenumerera. Och vi syns i kommande avsnitt.